I alla fall, när vi tittade på musiksamlingarna i Skaps arkiv så tittade jag även lite grann på dragspelsrepertoaren som spände sig under 1900-talet. Och då tyckte jag att jag hittade någonting som saknades. I början på 20-talet så kom Boogie Boogie ifrån Amerika. Och jag hittade ingenting på dragspelsrepertoaren. Så därför så skrev jag ner en melodi och den har jag kallat för Hot Accordion Boogie.